idag tänkte jag prata om 10 stycken pinsamma eller så här typ fina, gulliga, dumma saker jag har gjort på resor utomlands eller bara resor omkring i Sverige. Så vi kör. Okej, första grejen är att jag tror det var för typ 3 eller 4 somrar sedan. Då skulle vi ner till Österrike och bo där i en vecka ungefär. I en lägenhet där. Och det är jättefint där. Men på väg ner till Österrike, då bilar vi kanske typ 3 dagar ner och sen 3 dagar hem. Men jag tror det var andra stoppet. Eller så var det första. Då åkte vi till något hotell i Tyskland. Tror jag i alla fall. Eller jag vet inte. Vi var på ett hotell i alla fall. Och då så här började jag och min storbror hoppa i sängarna. I det rummet vi hade fått. Eller det var som en lägenhet, men ja. Och då så hoppade vi så pass mycket så att min säng gick sönder. Och vi bara hörde hur det knakade. Och jag bara, hörda. Och jag var ju liksom så här ganska liten då. Så jag sa ingenting mamma. Jag bara, hörda. Men sen jag skulle gå och lägga mig då. Då kände jag ju att det var liksom ett grop ner så. För en av, vad heter det? Det som madrassen ligger på, de hade ju gått sönder. Så jag bara, oj då. Jag tycker verkligen synd om de som hade hotellet. Andra grejen var att typ så här 2 veckor innan vi skulle ner till Österrike då. Då testade vi skor och se vilka vi skulle ha på oss. Och då passade ett par skor som jag tog med mig dit. Och sen när vi väl var där, då var de för små. Så man bara, bra Lovisa, bra. Den tredje grejen är ju bara uppföljningen på det här. Men vi vandrar väldigt mycket. Så det var ju väldigt jobbigt att jag hade med mig för små skor. Så när vi skulle gå hem från att vi hade typ vandrat runt i skogen där några timmar. Då gick jag barfota. För hela vägen upp, då klagade jag på att jag hade ont i fötterna och sen så orkade inte jag på mig dem längre. Så det var asfalt hela vägen hem, så det var min fara. Så jag fick gå på det, men alla kollade verkligen på mig och bara, men gud, har de inte råd att ge barnet ett par skor? Och man bara, jo men de är för små, ligger vi i en ryggsäck. På väg till Österrike, då bilade vi. Så då åt vi på restaurang. Då åt vi på restaurang varje dag. Till lunch, till middag och till frukost åt vi på hotellet. Men när vi var nära hotellet, då så åkte vi in på en restaurang och då så hade jag på min caps med in på restaurangen. Och jag älskar verkligen den här kepsen. Jag älskar den av hela mitt hjärta. För vi hade typ hittat den i en låda och jag bara, I love it! Så då hade jag på mig den och då blev pappa sur för att jag hade på mig inne på restaurangen. Så då tog han av mig den. Min kamera stängdes av, men jag vet inte riktigt vad det var. Jo, pappa blev sur, så han tog av mig kepsen och satte den. För det var en bänk vi satt på. En bänk som var liksom där. Ja. Ja. En bänk. Men då hängde han den på sidan av bänken. Och sen vi har rätit upp, då när vi gick, då glömde vi både min keps och min mammas kamera. Där jag filmar nu. Men då kom Andreas ihåg kameran. Sprang tillbaka och hämtade den. Och allting var typ grönt där inne, som en keps. Som var kamouflagefärgad med ett rosa hjärta i, smälte in där. Så han tog inte med sig den och alla bara tyckte det var tur att Andreas kom ihåg kameran och var jättelyckliga. Och sen när det var kanske 50 meter kvar till hotellet, då så kom jag ihåg att jag hade glömt min keps där. Så då lipade jag, höll mina 2 gosedjurskatter så här för ansikten när jag kom in. Och så skulle hon ju visa vad hotellrummet var. Och då gick jag snyftande upp. För alla trappor, hela vägen upp. Och sen är jag framme. Hon bara,
Vad är det med din dotter? Fast på tyska då. Och min mamma hon bara, nej hon tappar en grej. Eller ja, någonting sånt typ. Och jag bara, Så glöm inte kepsen i utomlands. Jävla idiotiska som hade den där restaurangen. De bara skit och ser till mig. Jävla idiot, jag var jävla svin. När jag var liten då åkte vi till Cap Verde. Och Cap Verde låter typ som något kallt ställe för mig. Men det är skitvarmt där. Det ligger i Afrika. Jag vet inte riktigt, jag var typ 6 år då. Så jag har ingen aning om vart det ligger. Men vi åkte dit då. Och jag vet inte hur länge man reser för att komma dit. Typ så här 5-6 timmar eller någonting. Så under den tiden så var jag vaken kanske så här 2 timmar. Och det enda som hände under den tiden var att Ludde satt och grät. För Ludde var ju typ så här 1 eller 2 år. Ja, Ludde var... Nej, då var jag nog 5. För han var knappt 1 år, tror jag. För han förlorar nu i november. Så då var han kanske så här 8 månader eller någonting. Nej, typ 6 månader. Så det enda han gjorde var gråta. Så då somnade jag. Och jag kan somna på de mest konstiga ställningarna. Jag somnade... med huvudet mot brickan vi hade på så här sätet framför. Så man så här fäller ut sånt man har på bussar också. Så jag låg så här och sov. Och jag vet inte om det var typ jag som ryckte till. Eller om det var när jag somnade och liksom lutade huvudet ner mot den. Som det här hände. Men jag hade så här en liten apelsinjuiceförpackning som man får på McDonald's. Hade jag fått på flygplanet. Så den välte. Åkte ner, eller åkte så här ut och åkte ner i mina skor som stod på golvet. Så och allting annat var ju resväskorna. Så när jag väl vaknade och vi skulle gå ut i flygplanet, då fick jag ju gå där med mina jätteslafsiga apelsinjuicefyllda skor. Ner från flygplansstegen och in i flygplatsen. Och det enda som lät från mig var typ gäspningar och klaffs, klaffs, klaffs. Och jag bara, ja... Alltså ändå sedan så var det ju så gulligt för alla bara gick runt och bara... Den sjätte grejen var när vi åkte till Guldholmen nu då. Och jag tänkte vlogga. Men kameran jag hade med mig, det var inte den här, det var en liten kamera. Den hade inget batteri. För jag typ tog kort med den när jag var lite mindre. För den bara ligger i en låda. Och ja, så det skett sig. Och jag tog med min dator också. För att mamma hade sagt att det fanns wifi. När jag var där och jag bara sa att hon hade sagt det. Då sa hon att hon inte hade sagt det. Och jag bara... Men... Och det enda jag gjorde på den var liksom att försöka... Oj, förlåt. Ursäkta mig. Det enda jag gjorde var liksom att försöka spela schack. Men jag vet inte fan hur man spelar schack. Så det gick inte att spela schack på datorn. Och sen var det typ så här Google Chrome. Om man inte hittar sin sökning så finns det där dinosaurspelet. Så det körde jag också. Det var lite kul. Nej, det var inte lite. Det var skittråkigt. Så ta med min dator i onödan. Det var tur att jag inte glömde den i alla fall. Vi var då i Afrika ungefär en vecka. Och under den här tiden... Så vi åkte med fritidsresor då. Så var ju så här hela köret inbokat. Hotell och det. Så här såg det ut på stranden. Helt blått vatten. Inget land i sikte förutom det som var där bakom. Och sanden var så skön och varm. Så man typ kunde somna i det. Byarna, eller så här, var ju skitmysiga. Folk var jättevänliga, man kunde heja på alla. Och liksom, tänk mig gå runt och vara så här 5 år med min mamma, hålla henne i handen. Gå runt och bara, hej! Och ingen fattade vad jag sa. Jag vinkade ju bara och då sa de ju hej, fast på franska, på afrikanska.
Och under den här tiden så en av dem som jobbade där man åt frukost och lunch och middag. Det var en tjej och jag har ingen aning om vad hon hette. Men hon jobbade så här, för det, alltså, det var typ så här en bar där och så, de hade fester där på kvällen eller någonting. Och då hade de så här som en bar, en så här bargrej. Och så hade de en pizzaugn där och sen längst in i baren där det var liksom böjt. Där stod de och hackade eller så här skivade citron till drinkarna. Och hon stod alltid där varje morgon när jag kom. Och det här alltså gud. Alltså åh. Det här är när vi skulle åka hem. Då tog vi ett foto och hon var så snäll och jag alltså hon jobbar ju knappast kvar där. Men jag vill träffa henne för hon var så mysig. Och alltså hon var bara världens liksom trevligaste tjej. Och hon fattade inte vad jag sa. Jag var ju liksom en svensk liten flicka som sprang till Afrika och lekte. Men det var så mysigt för varje morgon när jag hade ätit upp. Då frågade jag om jag fick gå och leka. Och då lekte jag med antingen tjejer som var på stranden. För jag fick ju jätteliten när. För jag var så liten. Men då kunde jag springa till henne. Och då liksom sprang jag in där bakom barn. Och så sa jag typ, can I come? Och de bara, ja, ja. Så jag typ visade, eller så här, liksom, ja. Och när jag sprang förbi pizzaugnen, då lutade jag mig alltid så jag liksom sprang så här. Med mitt huvud där. Och det var så varmt. Och det var liksom varmt i omgivningen. Och det var så varmt precis där. Så jag typ skulle bränna mig om jag bara gick förbi. Och så fick jag stå där och hjälpa henne och liksom skiva sin citron. Och det var så mysigt. Och en annan grej, det finns bilder. Just det. Om ni vill ha så här i mitt fotoalbum. Så klicka tummen upp eller skriv det i kommentarerna så jag vet. För annars, alltså jag vill inte lägga ut sånt som inte kommer bli bara tycka är kul liksom. Och det var så mysigt. Och jag träffade Bamse där. Cornel. Och vi hade typ så här lektioner. Med fritidsresorna så var det så här lekdagar och mysdagar och kolla på film och så gjorde vi egna typ kronor. Och så kom Bamse och så lekte vi och det var så mysigt. Cornel. Alltså det har varit inzoomat hela tiden. För fan vad irriterande. Nu blir jag skitirriterad. Jag kan inte filma in de här grejerna igen. Så vi skiter i det. Om ni klickar tummen upp på den här videon, kommentera något ni är för. Och om ni klickar på prenumerera-knappen så blir jag så jäkla glad. Men jag hoppas att ni gillar den här videon och att vi ses nästa. Hejdå!